Ta den is som var ledig, det var så nära han fick ett friläge. Nygård sätter fart ut efter kanten och då går det väldigt fort. Han kliver in, han är ensam. Oj. Johansson, då får upp ett mål. Det här är i den högre skolan. Jag menar Nygård, han, om han gjorde mål på sina målchanser.